Du är inte redo alltså. Du är egentligen inte redo för det här. Nej, men det är lite ett nytt område, så är det ju. Hej och välkommen till Gamern och PT:n. En liten rolig, ja, lite podcast skulle man väl kunna säga. Vi har pratat om det här väldigt länge, både jag och min fru. Men vi kan göra en lite snabb presentation. Vi kan börja med dig, Åsa. Mm. Är du PT:n eller Gamern? Jag är PT:n. Du är blivande. Ja, blivande PT:n, ja. Jajamän. Hur länge har du kvar då, tills du är PT? 2 månader. Oj. Då blir det ju väldigt mycket plugg nu på slutet. Ja. Ja, det blir... Oj, ursäkta. Det blir det ju. Berätta lite mer om vem du är som person. Ja, jag är gift med Fredrik då. Ja, det är trevligt. Det börjar bra. Det börjar bra i alla fall. Det är jättebra. Och så har vi ju våra barn då. Mm. Och så har jag ett extra då. Och vi bor ju i Nälden. Och har vårt vardagsliv. Ja, det är ju jobb kul. Jobb och allt. Ja. Du då? Jag heter Fredrik. Är gift med Åsa då. Jobbar på ICA här i Nälden. Väldigt, väldigt roligt jobb och väldigt givande. Väldigt kul att få, man träffar väldigt mycket folk. Så att, ja, man får väldigt fin connection med människor väldigt enkelt. Och man har väldigt lätt för att prata med folk. Så det är väldigt kul. Och jag är ju då gamern. Självklart så tycker jag också att det är kul att träna. Men om man jämför med ungefär den graden som Åsa tycker att det är roligt nu, så längtar inte jag en fis i rymden i jämförelse. Så mycket tränar jag inte. Nej, vi säger det då. Vi säger det. Det tycker jag låter jättebra. Ja, men vad tycker du vi ska diskutera? Vi har en liten lista här framför oss. Vilken tycker du att vi ska ta och diskutera om? Vi tar bara någon. Mm, vi får ta bara någon. Ska vi bara ta någon? Mm. Ska vi ta och prata lite... Ska vi prata om? Vi ska ta längst uppifrån. Jo. Vi kan prata om stress. Kan vi göra. Det tycker jag låter jättebra. Oj. Där. Om stress. Alltså stress är så himla mycket. Det kan vara som så. Det är många olika anledningar till stress. Alltså stress kan ju vara på grund av liksom. Ja men. Det är stressigt i vardagen. Eller det är stressigt på jobbet. Men alltså jag tror det är, i dagens samhälle så är det att alla är så stressade för att man ska som prestera så jävla mycket. Eller? Jo, men så vad tror du? Man lägger fel prioriteringar på livet och ja. Man tänker att det ja. Man har inte tid. Nej men så är det ju. Det tror jag absolut att det kan vara en av anledningarna. Det är absolut. Och alltså det är egentligen det allra första jag tänker på så fort jag hör stress. Det är ju egentligen liksom ja men typ 30-årskris eller 40-årskris, för då blir man ju stressad på grund av att man inser att oj, jag har som inte hunnit med det jag ville i mitt liv än så länge. Då har vi ju 2. Vad sa du? Jag blir ju stressad när typ barnen växer upp. Ja, men det är ju det jag menar. Alltså man hinner ju som inte med riktigt i allting som försiggår helt enkelt. Och sen finns det psykisk stress och fysisk stress. Mm, prata lite om skillnaden. Om när du säger psykisk, vad tänker du då? Psykisk sitter ju inne i huvudet. Psykisk inne i huvudet, ja. Fysisk sitter ju ute i kroppen. Ja. Men vad kan liksom vara anledningen då till att man är liksom inne i att det är mer psykisk? Jag tänker liksom att en av anledningarna kan ju vara till exempel att man är stressad för att man sover för lite. Det påverkar en psykiskt mer än fysiskt. Ja, eller om man eller det, kanske... det är lite både och i för sig. Eller om man kanske inte liksom det är mycket i tankarna och mycket krav. Ja. På en.
Eller man ställer för höga krav på sig själv. Ja. Man ska finnas till, man ska räcka till så mycket och man ska göra för att se bra ut. Mm, så är det ju. Och det är ju, jag tror också att en anledning till med psykisk också, det är just på grund av att jag tror det är väldigt lätt att man kan bli stressad för att man blir dömd så jäkla snabbt. Att liksom, man måste, precis som du säger, att man måste prestera inför andra. Och ja, generellt tror jag väl att det är också en, liksom en anledning till att man kan bli psykiskt stressad. Tror jag också. Mm. Fysiskt då? Det kanske i och för sig har lite mer med sömn att göra egentligen. Sömn, men även träning. Man kan ju bli stressad i kroppen och få en hög vilopuls. Vilket kan ge en påfrestning mot kroppen. Ja, så är det ju. Det är ju helt sant. Och då jobbar jag ut om man har hög hjärtpuls och... Så får man ju väldigt stor hög vilopuls. Mm. Och då får jag ju hjärtat jobba mycket hårdare. Mm. Och då får komma ju alla sjukdomar. Mm. Om man är sjuk ofta. Mm. Immunförsvaret rasar. När vi är stressad, ja. Mm. Mm. Men så är det ju. Det är det som är ganska fascinerande också nu när vi, både du och jag, har så vi kan mäta just hjärtslagen. Och jag tyckte det var så väldigt fascinerande. För om man tittar just specifikt just nu, exakt vilket puls jag har. Nu anstränger inte jag mig jättemycket, men jag ligger på 80, nästan 90 i puls. 91 just nu. Och det är ju egentligen på tok för högt. Utav att jag bara sitter här. Så man, alltså det är ju 92 slag i minuten. Det är ju liksom en och en halv slag i sekunden. Mm. Nästan. Och jag ska väl ligga på, vad kommer vi fram till? Ungefär vilken skulle jag ligga på? 68. Ja. Ja, för när jag 60, sover 64 tror jag var. Och det är bara när jag, är det när jag sover eller när jag sitter? Bara är. Nej, det är bara när jag är. Men då när jag sover eller när jag ska vara under 60 antar jag. Det har jag ingen aning om. Nej, okej, okay, nej. Nej, men jag vet ju om att just nu så ligger den ju egentligen på tok för högt för mig. Både när jag sover och när jag... Men jag vet inte, jag tror jag alltid har haft ganska hög puls. Egentligen. Ja, vi behövde inte titta det nu. Det var inte så jätte, det var ju som inte så där jättenoga egentligen just, men när ja, 65 68 då har man bra. Om man ligger om man är man på 30 år. Det sa jag. Jo. Okej. Okay. Ja. Och kvinnan? Men var det vilande då? Nej, det är bara man sitter och bara är. Okej, okay. Det är bara när man sitter och bara är. Okay. Men män är 62 till 65, kvinnor är 65 till 68. Jaha. Men männen har egentligen ett snabbare puls generellt alltså. Mm. Ja, men ni är ju byggda på annat vis också. Nej, jo, i och för sig. Ja. Men det där just med puls också skulle vara väldigt intressant. Undrar vilken puls till exempel du hade när du födde Hilda och Olle. Den lär ju varit skyhög alltså. Jag har ingen aning om, men ja. Jag kan tänka mig att den lär var väldigt, väldigt hög. Den måste ha varit det. Ja. Och det är så intressant också just det här med klockan. Nu gick vi in på pulsen plötsligt. Men jag tycker stress, jag menar stress påverkar ju hjärtat ganska mycket tror jag. Och det är väldigt intressant just det här, men alltså som när jag var på jobbet. Alltså... Och enligt klockan, just på grund av den puls jag har, så ligger jag, så fort jag bara är vaken, så ligger jag i en fettförbränningszon hela dagen. Det är som såhär, jaha,
men hur bra är det egentligen? Det är förmodligen inget jättebra att jag ligger där konstant, alltså. Verkligen inte. Hur känns det? Det känns konstigt. Känns det konstigt? Känns det konstigt att prata så här? Jo. När vi lika gärna skulle kunna diskutera det här precis som en över vanlig kopp kaffe. Mm. Ja, men vi testar det i alla fall. Här är man förkyld också. Ska vi nöja oss där? Ja. Och bara testa? Mm. Mm. Tack så mycket för att ni lyssnade. Så syns vi. Det gör vi. Hej då! Hej hej!